Hej, jag heter Mikaela, men kallas för Mickan. Jag har arbetat här på GK sedan 2013, då jag började som sommarvikarie i kaffebaren. Idag arbetar jag som skiftledare, vilket innebär att ha koll på det dagliga i driften. Jag har gått på en del utbildningar genom åren. Det är kul att kunna växa och utvecklas inom företaget. Jag älskar att jobba här på GKs. Jag har fått vänner för livet. Vi har aldrig en tråkig stund och alltid nära till skratt.